Ja, hej på er igen. Då är det dags för en ny video och ett nytt program. Och idag tänkte jag göra någonting som jag tycker väldigt mycket om till skaldjur. Tore Wretman, denna fantastiska person, han har skapat en sås som heter Rhode Island-sås. Jag har talat med honom om den här såsen en gång i tiden och då, när vi var ute i Fjärran Östern och reste. Och då sa jag, varför heter den Rhode Island för? Jag sa, jag tyckte jag skulle ha ett bra namn på den. Och jag råkade vara på väg upp till Rhode Island som ligger ovanför New York. Och då tänkte jag, det låter ju ganska fräckt. Så därför döpte jag det här till Rhode Island-sås. Jag har en lite grann min version på den, men det här är väldigt nära så som Tore ville ha den. Och då börjar jag med majonnäs. Och det vet ni, det har vi gjort förut så det finns ju. Så det kan ni slå fram hur man gör en hemlagad majonnäs. Det är mycket, mycket enkelt. Jag började med majonnäs. Och den här är två sorter senap i. Som jag hade i videon där. Det är alltså lite Dijon-senap som jag alltid har med, för det gillar jag. Och sen är det en vanlig standardsenap. Majonnäs. Chilisås. Heinz chilisås. Tar vi så där. Oj, man får vara försiktig när det kommer där. För det kan komma ketchup-effekter även på Rhode Island-sås. Och då blir det inte bra. Det jag har lagt till här som inte fanns med på den tiden. Det var, jag tar in lite ajvar. Så här, så får jag lite mera, lite grann så bara. Det var det. Gräddfil. Crème fraîche går bra. Man kan ta yoghurt om man vill ha hög syra. Jag tycker det är lagom så här. Jag tror jag kan ta en liten skvätt till faktiskt. Jag ser det var lite snålt där. Så, det blir bra. Några stänk tabasco. Så man får lite bett i den. Inte för mycket, tänk på att det är starka grejer detta. Så där. Lagom. Sen ska jag ta i lite grann riven pepparrot. Minns inte om Tore hade det, men jag tror det. För han gillar pepparrot precis som jag. Lite grann pepparrot, finriven så där. Det blir bra. Lite madeira tar vi. Några droppar så här bara. Så. Och en skvätt konjak. Så där. Inte så mycket tog jag i, men jag är inte snål, utan det får inte ta över. Ska vi vispa ihop det här? Det här har ju blivit då, tycker jag, att det här har blivit då, man använder den som en dressing till en, på en salladsbuffé. Och det tycker jag är synd. För att det är en sås till skaldjur. Jag tar lite mer ajvar där faktiskt, så jag får lite mer drag. Jag kan ta en liten skvätt konjak till där också. Det gäller att smaka upp sådana såser så man känner att man får precis den smaken man vill ha. Den här såsen är supergod till hummer. Kallkokt hummer med Rhode Island-sås. Fantastiskt. Även majonnäs naturligtvis. Men det här är lite extra. Och till räkor. Till räkcocktail och så vidare. Fantastiskt. Ska vi se. Fin färg är det på den här nu. Jag tar lite mer pepparrot faktiskt. Då jag tar lite grövre. Så. Pepparrot är ju fantastiskt. Det lagar vi ihop några gånger nere på Tores residens nere på Rivieran. Var nere och köpte underbar oxbringa. Kokade pepparrotsås. Det var gött. Så där. Så ska vi känna. Så tänk på det. Det finns andra dressingar som man kan ha till sallad. Det här är synd att ha på en salladsbuffé. Det heter skaldjur.
Jag saltar lite med salt faktiskt. Lite med salt. Så. Det gäller att smaka av såserna hela tiden så man känner att man får fram den där fina smaken man ska ha. Ska vi se. Precis. Där satt den. Alltså har vi gjort en Rhode Island sås. Jag minns också att innan vi hade Ivory så hade vi då när man gjorde på färsk röd paprika som man gjorde en puré och använde sig av. Även man kunde skära små tärningar utav skalad röd paprika och ta i. Men det här blir bra som det är. Gör nu den här såsen så ska ni få se på grejer. Servera den till räkor så blir det jubel. Prenumerera. Vi ses snart. Hej så länge.